Goaste, finaste, underbara. Hur är läget med er två? Det är bra. Fint, tack själv. Du såg helt chockad ut förut, Nanne. Mm. Vadå? Va? När jag satt och luktade. Ja, mamma. Vet ni vad det är för dag idag? Söndag. Det är bra, Martin. Bra. Nanne, något annat till. Slag? Ja, men jag stöttar honom i det beslutet. Att faktiskt. Också söndag. Ja. Om jag berättar för dig då, att idag är det faktiskt kramens dag. Har ni två kramat varandra? Ja, det har vi gjort. Redan gjort det. Ja, vi har också kramat dig också. Ja, då gör vi inte något mer. Här sitter, jag sa ju det förut. Alltså, ni är två stycken supermusikaliska, ni är begåvade, ni skriver, ni sjunger, ni har hjärtat på det absolut rätta stället båda två. Håller ni med? Vad gulligt. Ja. Jag känner inte igen mig alls i beskrivningen först. Du är inte det? Jo, men det, vi säger att det är måndag då. Ja. Ja. Nej, men samtidigt är det lite, några saker så där som man inte riktigt har koll på er. Så, där. Så jag tänkte om jag får jag kolla? Nanna som sitter hemma, ni kan ju gissa vem som. Om jag säger så här, vem av er är det egentligen som har en chokladpralin uppkallad efter sig? Jag. Kan det vara Marianne? Nej. Nej, skoja bara. Det är ju du, Martin. Ja, men jag tror de har slutat gjort den. Ja. Men du har gick i konkurs. Det de, okay. Ja, det var, de, men det var... Ja, Martin det var Andrin. Det var väldigt weird. Vem har spelat fotboll i Djurgården? Jag. Det är Nanne, ja. Det var inte riktigt. Är kepsmänniska? Keps. Keps, ja. Nej. Ja. Det är du. Ja. Älskar keps. Gillar att tvätta kläder? Ja. Ja, det båda ja, två. Ja, men det är ju härligt. IG i musik i åttan. Jag. Det har varit det. Ska sätta upp en show på Hamburg Börs i vår den 9 februari. Ja! Det är en Nanne. Berätta. En Tina Turner hyllningsshow. Så det är helt fantastiskt. Det känns rätt. Det känns som att varför har du inte gjort innan? Ja, jag vet inte. Jag fick förfrågan i september och sen har det gått jättefort. Så ja, det är fantastiskt. Hamburg Börs och det är Sverige-turné också under hela året. Så roligt, så roligt. Och det är premiär på fredag i Karlstad. Nej, på fredag i Västerås. Och sen i Karlstad. Sen är det börsen. Vi ska få smakprov lite senare, men vet ni vad? Nu ska ni få smakprov här på det som vi älskar att göra, alla vi som sitter här.